Nej. Ja, det är bra att du har fått barnflicka. Åh, flera stycken fler barnflickor har du fått. Fotvårdare har du här då. Du. Ja, man kan byta blöja. Kanske var det han kände. Han var lite upphetsad där, tror jag. Ja. Vilket rent rumpa. Ja. Ja, men det fixar de. Jag nog gett med bajs. Bebisbajs. Ja. Gett med ombyte. Ja, inte bara hummar. Ja, inte bara kattbajs. Ja. Ja, luktar det där. Ja. Mamma, du får faktiskt ta och säga ifrån när de är så.